Ja. Mm. Välkommen till HQ. Tackar, tackar. Ja. Ja. Det är ju trevligt så här lite. Ja. Får vi se och trängas lite som. Ja, vi ja, måste ju, kan inte ha det så här lyxigt vi sitter där och på varsin kant och ibland måste vi ha viktiga möten. Ja, men så är det faktiskt. Ja. Alltså internet och digital kommunikation i all ära, alltså där, jag vill inte vara utan det, men det slår inte in real life möten. Nej, men det gör ju inte det faktiskt, det håller jag med dig om. Så är det. Ja. Det är det med att leva livet genom en dataskärm, det är sådär, så lätt begränsande nog på många sätt. Ja, det är lite sådär. Det vill jag nog påstå. Interna kontakten liksom. Mm. Mm, det är bra. Ja, så. De subtila signalernas tid alltså. Alltså visst, man kommunicerar väldigt mycket med ord, gör man. Mm. Men det kommuniceras med, det blir lite rikare på det. Det blir rikare på något sätt. Mm. Ja. Enbart språk, inte text. Alltså jag gillar det, men det är väldigt kort. Men i en tid när rikedom är skuld alltså. Ja, det. Det är fredag. Det är fredag. Ja. Det är den 25 augusti. Nordens år 2023. Ja, och då är det dags för ett fredagsmys. Jag kommer aldrig kunna göra ett sånt elakt skratt. Nej, alltså. Spökskratt, så är alldeles efter det. För det går inte att göra jobbet. Alltså det gör jag inte. Jag får inte till det där. Det blir liksom högt och liksom bara ja. Ja. Fantastiskt det här. Nu händer det grejer. Nu händer det grejer då. Nu vill, kan man säga. Ja, och nu vill liberalerna till exempel införa euro istället för krona. Skuld istället för skuld alltså. Ja, exakt. Ja. Jag skrev faktiskt lite om det, om du skulle ha upp lite det. Aha. Läsa här så. Ja. Det är Aftonbladet Debatt. Hon har skrivit: allt fler inser hur orimligt det är att Sverige håller fast vid kronan. Jag skriver så här då: allt fler inser hur orimligt det är att världen håller fast vid räntebelastade krediter utgivna av enskilda vinstmaximeringsintressen som allmänt betalningsmedel. Ska det vara ketchup och senap den här karven, Johan? Ja, det vet frågan. Den skuldkorven. Ja. Johan Persson alltså. Johan Persson, liberal. Johan alltså. Han är som man sa förr i tiden, han är på läktaren och käkar korv. Alltså. Eller ut och käkar korv. Han är inte riktigt med i matchen. Han är inte riktigt med i matchen. Så. Trots att han på något sätt ändå ska föreställas befinna sig i något centrum. Ja, men det är kanske det som är problemet. Mm. Det är ett problem i alla fall. Vi börjar med att tacka tycker jag. Det kan vi göra. Ett oerhört stort tack för att ni gör vad ni gör nu alltså. Och nu märker ni själva. Nu konvergerar hela alternativrörelsen också på ett märkligt sätt. De tycks mera enas kring vad ska man säga, bärande problemformuleringar kanske. Oh. Som leder till en lösningsorientering som blir mindre och mindre yvigt, skulle jag vilja påstå. Det skulle man kunna säga. Som slivas ihop så där med näsan åt rätt håll. Det är ju lite trevligt sådär. Och ja, vi tittar ju till och med på det här med Rönne och Bergmark där, eller Bergmark och Rönne, vilket man nu vill. Mm. Ja. Det var ju bra alltså. Ja. Ja, de verkar expansiva i samarbetssammanhang också sådär. Ja. Mm. Det är ju trevligt att se. Faktiskt. Det är mycket, mycket trevligt att se. Ja. Det gäller ju som sagt att enas kring sakfrågorna, inte fullt så mycket om budbäreriet och skjuta pianisterna. Nej, det är ju så faktiskt. Ja. Är det bara liksom så att folk håller sig till att diskutera i sak, så ja, som sagt. Håller man sig på en saklig grund och inte rusar med sina känslor, helt enkelt. Så. Det största och tack som sagt var alltså för går på Swish och Patreon, att ni fördjupar er på karnover.se och att ni hakar på telegramtjänsten. Mm. Mm. Det tar sig faktiskt här. Ja, ja. Det tar sig både här och där, tycker jag. Det gör det. Ja. Det gör det. Mm. Och han Prigozjin kanske gick i backen där. Ja, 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 visst. Men han har ju gjort det förr så att säga. Gått, ja, det har stört, han ju tydligt. Ja. Liksom, den här gången är ju ryssarna själva som säger att det är så. De var ju först ut. Ja. Och så där, så. Men nu säger de att det krävs att
DNA-grejer man ska fastställa det där. Mm. Det kan ju vara så att Prigozjin tillsammans med Kreml har spelat lite spel. För om Wagner blir utan ledning och befinner sig helt utanför Ryssland är det ju en lite annan sak än om Wagner befinner sig i Ryssland. Mm. Men det är många från det är i Ryssland tydligen som vill ansluta till Wagner och jag kan på något vis känna att det är nog faktiskt så det är tänkt att de ska göra. Inte sitta i Ryssland och häcka på att vänta på att de ska få en ny uppdragsgivare medan de befinner sig i Ryssland. Faktiskt. Kanske så. Kanske. Men nu befinner sig de då dels i Vitryssland. Och sen befinner de sig i Afrika. I Afrika också. Noga räknat så var ju faktiskt ryssarna och träffade på Kalifa Haftar. Det var de häromdagen. Fort gick då det där mötet också. Det gjorde det och vi ska nog inte heller glömma Lavrov gjorde, det är inte alls gud länge sedan, gjorde en resa, rundresa i Afrika. Ja, just det. Och de har BRICS-mötet i Sydafrika. Så det kanske blir fred i Libyen då om ja, man vet ju inte om Kalifa Haftar får tillgång till lite Wagners sådär och när de ändå är i farten där kanske Niger kanske är ett område man skulle kunna tänka så jag vet att Frankrike har uttryckt sin avoghet mot alla interventioner som leder till någonting annat än det som var förut. Ja, men så kan man väl säga. Det har de ju gjort. Och det är ju en besvärlig ståndpunkt att inta i det här läget faktiskt. Ja, men det är det. Då blir det. Då kommer man bli besviken. Ja, men nu blir det ju liksom legoknäktar mot legoknäktar här. Är det så det är tänkt? Det är i alla fall så det blev. Huruvida det var tänkt eller inte. Men det blir ju så här att antingen är det tänkt eller så är det slumpen som arbetar. Det är de två alternativ. Men Sergej Lavrov är inne på det där att man måste faktiskt fokusera på fakta och inte på uttalanden från västerländska medier som han tycks ha en särskild ton i sidan till, va? Ja, jo, men det kan man ju förstå. Och på tal om EU, alltså, EU antar faktiskt en ny lag idag som gör att det är olagligt överhuvudtaget att sprida information från till exempel Sputnik, Russia Today. Ja, men det var riktat mot plattformarna. Det var mer riktat mot plattformarna som jag förstod. Ja, det är deras uppgift då att se till att hålla det rent nu ifrån. Ja. Censur kallas det helt enkelt. Ja. Det kommer precis nu. Ja, konstigt. I denna den här soppan som serveras liksom. Ja, just det. Nu kommer det. Så otydligt. Ja, och ukrainarnas drömmar om framgången med motoffensiven, den gick ju så där alltså. Jag såg att han kiss i byxor där. Kass i pavien. Han påstod att det kunde lika gärna varit Putin själv som sköt Prigozjin i det här fallet. Verkar inte det. Jag tycker vad, de är. Vad är det för typ av uttalande tycker du? Känner du så här? Det är liksom. Det är vad man vill höra från de militära experterna. Det är liksom sakligt och kallt. Ja, men objektivt. Ja, visst. Inte så känsloladdat. Nej. Precis. Alltså, värdig representant för den svenska officerskårens moraliska bestyckelse. Ja, men lite bestyckning jag tror. Det är artillerisammanhang. Alltså. Ja, visst. Vad jag känner när jag ser många av de här nu det är liksom att De tuggar, men det verkar bli allt svårare för dem att svälja. Det verkar bli bussar i munnen alltså. Mm-hmm. Det var som när man var liten och torsk. Ja, nu var det inte jag torsk. Jag vet precis vad du menar, men inte torsk alltså. Men, ja, det fortfarande. Så kan jag säga. Alltså, när jag vaknar på dagarna. Och stoppa torsk i munnen. Ja, det spelar ingen roll att stoppa i munnen så länge det inte är tobaken och varm snus helst. Då. Men allt annat börjar tugga på något liksom första timmen. Det bara växer och växer och växer. Det går inte. Jag fattar inte hur man kan äta. Hur är det egentligen? Tror du det är så mycket som är sant egentligen för det vi har fått veta?
Gällande Ukraina. Gällande Ukraina. Jag tror procenten på det är nog ganska låg. Man kan väl säga så här, när sett i ljuset av det här med det som Pastor Kivi säger då, gällande Prigozjins salig hädan gång, där det kunde lika gärna ha varit Vladimir Putin som sköt honom. Mm. Men då hade känns det som att, känns det som att rapporteringen i övrigt har varit helt i linje med verkligheten då? Nej, det är klart inte. Kanske kan det vara det du går ut på allt här? Det kan det vara. Jag kan faktiskt inte säga att det skulle gå ut på något annat. Nej, det kan inte jag heller faktiskt. Måste du erkänna. Jag tycker det är jättekonstigt alltså. Ja, oh, gudskelov. Ja, tänk vad konstigt att Ryssland har förlorat det där kriget nu. I snart 6 år. Ja, de har bara förlorat sen de genomförde sin fullskaliga invasion. Ja, precis. Alltså. Bara sen, innan dess var hur kan de ha förlorat så länge helt enkelt? Hur härdar de ut? Är man kass så är man, vet du. Ja, men det är väl så. Länge. Ja. Så är det. Måste ju vara så. Ja, men det tror jag. Ja. Vi bestämmer oss för det. Ja, det är så. Men så är det alltså. De är tillräckligt kassa för att förlora hur länge som helst. Så det kommer aldrig att ta slut. Och det här med BRICS-eriet. Nu har vi ju pratat om BRICS i decennier. Faktiskt. Och att vi inte ligger så på så hårt i den ändan, det beror då på att den frågan är ju så att säga utstakad. Den är så att säga utklarad redan. Och ja, men nu effektueras ju det här då. Och med parallella betalningsinfrastruktur och såna här grejer. Så det, ja, och, men de håller fast vid på något vis, de här EU-parlamentarikerna. De håller fast vid den gamla lögnen helt enkelt. De vill gärna... De tuggar och tuggar, men försvårar och svårar att svälja. Ja, och dessutom det är inte många i eller allt färre i allmänhet som köper det där tugget. Det är ju så. Ja. Ja, men ja, i och med att de får svårare och svårare att sälja det själva så då kan man räkna ut hur det är för mottagarna. Ja, faktiskt. Ja, det är speciellt. Alltså. Ja, alltså nu är det speciella. Och nu är det ryska tillgångar i USA, Frankrike, Tyskland och Italien och Storbritannien kommer att frysas tills Ryska federationen kompenserar Ukraina för skador, säger USAs nationella säkerhetsrådgivare Jake Sullivan i ett uttalande. Ja, efter samtal med europeiska motsvarigheter, alltså det vill säga Ursula, va? Ursula typ. Ja. Mm. Mm. Ja, det är speciellt. Den där utrikesministern och vad nu fan. Ja, det där är speciellt alltså. Det är speciellt. Ja. Och samtidigt då? Ja, det är det konstigt. Ja, just samtidigt. Ja. Så säljer då. Ja, Conny blev glad när han gick upp i morse och sa fan, de säljer Heineken alltså för 11,68 i svenska pengar. Ja, jag sa, jag har det. Jag lägger ett bud. Ja. Jag låg ett på 11,80. Ja, sådär alltså. Ja. Och sen tänkte jag, kanske vi kan få köpa ryska Ericsson. Eller kanske kan vi få köpa Kubal kanske? För några 10. Ja, alltså i den prisklassen så kan vi in. Ja. Inga problem. Nej. Jag har de pengarna, det har jag faktiskt. Öltillverkare säljer rysk verksamhet för en hel euro alltså i Aftonbladet. Det är ju lite speciellt. Som för tillfället då värderas till 11,80 i en annan skuldvaluta. Ja. Det där var ju konstigt alltså. Mm. Ja. Försäljningen innebär en förlust på över 3,5 miljarder kronor. Ja. Men det var ju konstigt. Men var det något annat som såldes där för en... men det var en dollar va, tror jag. Det var väl den här kanalen. Ja, en kanal. Ja, just det. Var inte den dyrare än så? Jag tror det kostade jättemycket att göra en sån där. Den var svindyr när de fick den här, faktiskt. Ja. Men nu, siffrorna men, och det var ju liksom inte bara rent ekonomiskt, det tog ju tid. Så höjde de visst fraktpriserna direkt också. Tänker jag så. Vilka svin alltså. Slumpen igen. Ja, igen alltså. Bara det bara bli så. Jävla skönt. Konstigt alltså. Jätte. Märkligt, hur kan det bli så? Skolverket i Dagens Juridik. Svenska skolor ger inte alla elever samma möjligheter. Nej. Det har inte varit meningen heller. Nej, men... Vadå, är det något konstigt med det? Ja, men, ja. Hur ska man annars kunna bedriva någon verksamhet genom härska och söndring? Mm.
Eller söndring och härskar. Antingen förstår man ju liksom systemet man lever inom och då förstår man att det är klart det är så. Måste vara det kan så. Inte ens hur, kan man ens, alltså, hur kan man ens förvänta sig att det är något annat? Ja, visst. Då har man ju då har man inte förstått så mycket. Nej, då har man inte förstått systemet man verkar inte. Nej. Och det är kanske viktigt det där med att förstå systemet som man adresserar problemet. På en grund, ja. Ja, men eller hur? Ja, ja. Mm. Ingenting blir svårare av det vad jag kan se. Faktiskt. Men jag förstår inte hur... Ja, ja, jag förstår inte om fler människor förstår... Mer så förstår av den faktiska grunden. Jag förstår inte hur det så kan så förstår de ju inte sammantaget mindre. Nej, det gör de inte. Det är kanske är det där som hemligheten alltså. Att individen måste utvecklas som samhället ska utvecklas. Det skulle kunna vara den hemligheten. Ja, jag tror det. Vi håller inte på den längre om vi säger att det är så. Ja. Om inte individen utvecklas, påvecklas kollektivet. Ja, så är det. Så är det. Faktiskt. Det handlar egentligen inte om någonting annat än individuell utveckling i grund och botten. Ja, det är jättemärkligt alltså. Och igår då. Ja. Då var det ju en konstig situation alltså. Det var ju en unik situation, en situation som aldrig hänt förut. Men så var det va? Ja, det var det. Det första mugshotet av en för detta amerikansk president. Otroligt konstigt alltså. Och han ser ju snudd på skyldigt också. Ja, men han gör ju det. Men han släpptes ju omedelbart då, för i början på veckan besluta domaren i fråga och lämna honom på fri fot i avvaktan på rättegång mot 200 000 i borgen då. Dollar då. Ja, klart. Ja. Jag vet inte. Det är konstigt det här. Ja, det tog honom 20 minuter. Ja. Så han var frihetsberövad alltså i 20 minuter. Mm. Men frihetsberövad då? Det var han ju. Punkt slut. Mugshotet finns. Ja. Han är dessutom 1,90 lång och väger 97 kilo. Ja. Hade träfärgat hår eller vad var det? Ja, hur är det? Stråfärgat? Ja, stråfärgat så var det. Och blåa ögon. Ja. Det här är ju konstigt alltså. Ja. Det här är det fjärde brottmålen på Trump då alltså. Det blir inget femte. Så är det sagt och jag köper faktiskt det. Nu är det på G. Men kan det där innebära mer saker tror du? Kan det vara någonting? Ja. Här kommer en fluga också. Ja, mycket irriterande. Kraftigt irriterande. Riktigt fint. Vet du inte, vi ska jaga den där liksom. Nej. Låt om man sätter sig på kameran måste vi kriga. Ja, för fasen. Då blir det en rak höger. Ja, precis alltså. Ja. Den första officiella fängelsebilden någonsin av en amerikansk president alltså. Ja, nu blir det ju inte lätt att åberopa liksom, vad ska man säga, politisk immunitet eller tjänsteställningsimmunitet. Nu har han dragit det hela vägen. Men han har åtals... Han har president. Åtalsimmunitet, ja. Ja, det, konstigt, det är liksom alltså. Inte ens öppet för tolkning egentligen. Det står så. Så. Det verkar precis som det här är gjort för något annat. Det verkar vara gjort för att visa någonting. Göra det övertydligt. Ja, det verkar som på butikskapande liksom. Vi är nere på bullibumpa-nivå här nu. Och det är lite sorgligt för den globala mänskligheten att det är vad som krävs för dem. Men kanske tar de bara det osäkra för det sig. Eller det säkra för det osäkra. Ja. Det bor knappt 60 000 personer i Sundsvalls tätortsområde och 99 000 personer i kommunen då i Calcutta där alltså. Även om alla inte känner alla så känner många många. Namnen på swishlistan blev offentliga och det inledde en som anhörig till personen som återfinns på listan benämner en häxjakt nu alltså. Häxjakt? Vem har jag hört använda det ordet? Ja, länge. Ja. Fast på amerikanska. Ja, witch hunt, ja. Ja. Listan spreds som en löpeld via internet. Tre personer som återfanns på listan fick omgående sparken från sina jobb. Flera har hängts ut i sociala medier. Nu är det inte färdigutrett eller? Nej. Nej. Det är det jag undrar ju alltså. Du kan inte springa runt och sparka folk bara för att de är misstänkta för brott.
detta eller? Eller figurerar din förundersökning? Nej, det verkar ju ett jävla rubb. Det verkar jättekonstigt alltså. Mm. Det kan man säga. Ja. Det var konstigt alltså. Mm. Och tittar man på mönstren på den här listan så ser det också konstigt ut. Jo då. Ja. Det får man lov att säga. Det får man lov att säga. Ja, men nu är det precis uppe i Dagens Nyheter på riksnivå. Ja, alltså. Nu är det inte Sundsvallstidningen längre som skriver om det. Nej, det är en alltså. Ja. Det blir på något vis mer allmänt gods. Ja, det är på något vis som att det här angår landet. Och det är ingen, ja, lite grann så alltså. Det är konstigt. Alltså, kanske vi får köpa Kubal för 15 kronor. Ja, jag ville gå upp till en 50-lapp, men sen blir det lite... Ja, sen Sweden. Ja, ja. Då får de delfinansiera. Ja, det får de. Ja. Då får vi ha ett jävligt bra lånevillkor. Ja, alltså, precis. Alltså. Vi kan köpa negativ ränta. Mot revers på de sista 10 öronen. Alltså. Ja, till negativ ränta. Ja, precis. Alltså. Faktiskt. Ja. Och... Ja, vi kan väl tänka oss att närmare 9,5 ton kokain från Ecuador som beslagtogs i Spanien just nu i samband med allt det här pågår. Nu var det inte 9 ton som man hade gömt i taket på den här biljardhallen i Sundsvall. Nej, det var 600 gram. Ja. Ja, men det här kokainet, det fanns gömt i en kylcontainer från Ecuador, alltså det var ingen som hade bland bananlådorna. Ja, fan, 9 ton alltså. Hur mycket blir det egentligen i volym? Jag vet faktiskt inte riktigt så, men det är ju några ballar ändå, det tror jag ju. Det måste det ju vara. Ja, det måste det vara. Ja, men det kan man ju ändå se. Man tänker såhär, kattsand ungefär en palm med. Ja. En sån här Europapalm. Ja. Den väger ungefär 1300 kilo vet jag då, som har jobbat på mottagningssidan på lager under skolgången där. Ja. Och körde truck, va? Då var det 1300 de där, va? Mm. Ja. Och körde man igen när man staplar dem ju då, men då var ju, hade ju de blivit lite förskjutna ibland och då fick man sopa kattsand. Ja, kan jag tro, ja. Ja. Krävs inte mycket för att de ska nej. Nej, men det är, ja, som sagt, det är några pallar. Det är ingenting att gå runt med i bakfickan. Mm. Det gör man inte med 600 gram heller, det krävs en magväska minst. Ja. Och tror du det här är gjort för att exponera någonting? Ja, det tror du det är gjort för att exponera att det finns statlig inblandning? Den djupa staten inblandad i det här? Tror du det kan vara så? Ja. Med den volym, med de volymerna. För det var väl så att de torskade lite grann med Rotterdam och den andra, vad heter Mersk, det? Antwerpen, och, va? Ja. Det var ett stora Mersk-båtar och till och med, nu har det visat sig till och med att folk som är anställda hos Mersk har varit inblandade. Ja. Och naturligtvis, men De här 9,5 tonen, där står ju ingenting om rederiet ifrån. Nej, jag vet inte. Jag noterade också att det var... Kan man göra det? Ibland står det om rederiet. Vad tror du är det här om när man gör en sån här grej? Alltså. Mm. Och 9,5 ton är ju liksom rätt så mycket pengar. Ja, det är ju värt det. Ja, det måste man ju ändå gissa på. Ja, det tror jag. Och ja... Vad kan det vara, kostar det 1 miljard ton det där, eller kan det vara så? Jag har ingen ord. Nej, jag vet. Men den borde väl ligga där någonstans i runda slängen, tror jag. Mm. Ja. Men det här är ju mycket pengar alltså. Ja, visst. Det representerar en hel del pengar, en sån hög med koks. Ja. Och det släpper man liksom. Man har inte kontroll på alla led i den här förmedlingskedjan. Det försöker man inte ha. Man låter det gå på chans lite sådär, ja. Som i Al Capones film, Scarface och sådana grejer. Man förlitar sig på slumpen. Men redan där måste man ju undra varför smugglar de kokain från Kuba för? Hur hamnar det där liksom? Ja, hur hamnade det? Ja. Var det någon som simmar dit med det eller? Ja, en del har nog kommit i vattenvägen också, men det finns väl någon amerikansk militärbas. Ja, men det gör ju det. Jag undrar om inte de har landningsbana där för flygplan. Ja, men det känns ju som att det skulle kunna vara så. Jag vet faktiskt inte om de har det, men de skulle kunna ha det. Ja, men så är det. Ja, och så kommer vi till fnasket då. Ja, det är det. Ja. Nej, jag vet inte heller. Jag vet inte om det är universum som har
sinne för humor eller? Men alltså Hallik liksom. Ja. Och Hallik. Mm. Visserligen Arvo då, Arvo Hallik. Ja. Men och ja. Vad ska vi säga alltså? Mannen till ja, Kaja Kallas alltså. Kallas, ja. Hon Kallas. Ja, vad kan man kalla Kallas? Kan man kalla henne en cool girl? Ja. Som har en make som heter... Hallik. Ej, Hallik. Ja. Det är värsta Göteborgshumorn här. Ja, alltså. Ja, det är så göteborgskt. Det är som man misstänker att det liksom... Ja, är det öde tror du? Ja, du vet när jag läste det där alltså, så ja, jag hamnade i det där cellstadiet. Du vet, man skrattar så hårt så man får inte fram ett ljud och man bara sitter och klappar som en fån här när jag var. Ja, det här är oerhört göteborgskt det där. Ja. Så, vi scrollar förbi det, annars blir det här mysig gulåt. Ja. Någon går loss nu. Ja, det där är konstigt alltså. Men överhuvudtaget, de där politikerna i Baltikum verkar ju liksom, och deras rättssystem verkar vara... Det baltiska folket, det har varit igenom och de människorna på den baltiska regionen, de har inte varit utan djup stat inverkan på, ja, det vet inte jag. Lika länge som är. Ja, men så kan man säga. Ja, absolut. Så kan man väl säga. Så är det bara. Ja. Och de har ju använt som de har använt. Så också. Det har det aldrig varit sådär. Nu börjar vi komma till det stadiet då vi på något vis måste röra oss på ett sätt för att bibehålla förtroendet för det här systemet. För att de här sista 80% ska hinna med vad svänga. De kan inte bara vara liksom att 20% vänder så att säga, och sen är det så. Utan det måste till... Är det daggen som faller, tror du? Det är daggen som faller. Ja, lite grann bara. Mm. Ja. En rejäl skurlåter. Ja. Faktiskt. Det här är alltså en... Eller ett stingoperationsbaserat folkbildningsprojekt. Alltså. Mm. Det är det som är själva prylen. Det här med... Ja, man kan säga om det inte är det. Ja. Fan vad fel vi har då. Ja, då men det är helt okej. Okay, alltså. Ja, absolut. Det skulle kännas inte alls. Då gjort så gott jag kunnat. Ja, eller jag i alla fall. Och har haft kraftigt jävla fel i flera decennier, helt enkelt. Ja, men så är det väl så. Ja, det är ju. Ja. Och den här militären som aldrig går in öppet, alltså, det är ju konstigt. Ja. Ändå, alltså jag måste erkänna att jag anser de har gjort det i och med Jan Halpers uttalanden, inte minst. Sen har vi ju polischefen på Capitol. Ja, Capitol Hill. Ja, när han pratar med Tucker. Men den som inte förstår då att militären är med, han säger ju det. Ja. De var gubbekymrade. Ja, hon jobbar ju för försvarsdepartementet. Hon säger ju det. Hon vet väl i alla fall var hon jobbar någonstans. Eller så. Ja, man kan tycka det. Men sådana där saker. Hon ger då analyser som... De här PSYOP-människorna som bedriver den här reflexiva kontrollen i folkbildningssyfte för att leda det här rätt från det jävla den skenföreställningsvärld som människor har levat i. Det går alltså inte att, inte ens ur det perspektivet går att berätta allting, för det blir bara massa kognitiv dissonans alltså. Och dessutom har man alltså så att säga underliggande i strukturerna fortfarande en massa moraliskt rätt så tvivelaktiga människor som kan tänkas försöka ställa till det i form av skapa bränder, sabotage och så vidare. Så om inte annat för att försöka rädda sitt eget arsle. Men så. Ansvar för det. Och då gäller det ju också samtidigt att militären kan ju inte gå in för öppet. Och speciellt inte om det gäller de här concealed... Indictments, ja. De här förseglade åtalen, för där handlar ju inte så mycket om brottsprovokationer i det här, för de brotten är ju gjorda tidigare, men här är ju då så att säga bevisprovokationer istället. Och det är inte riktigt samma sak alltså. Brottet som har begåtts så att säga, och så får man ju det här återupprepat då. Och då har man så att säga provocerat fram bevisningen. Det är lite annorlunda faktiskt. Och
Man kan ju säga så här, man ska nog inte helst gå in öppet med militären förrän dess att man har beskurit handlingsfriheten hos de här människorna som ska åtalas. Mm. Faktiskt. Ska man frihetsberöva dem så är det nog rätt så bra att man har palmat hem på dem, så att säga, har kontroll över dem. Mm. Ordentligt. Det är nog en bra grej att göra. Annars är det risk att de avviker, så att säga. Ja. Så är det. Ja. Och det är nog en sån grej som måste ske. Men nu verkar det som att man har skaffat ett precedensfall eller ett prejudicerande effekt då i det här, när Donald Trump har blivit mugshottad liksom. Mm. Det är inte så många, då kan ju inte gärna andra klaga på att de blir frihetsberövade ifall militären skulle tycka att det är dags nu, kom hit. Mm. Och jag menar effekterna också, de här, nu ligger ju allt öppet för att presentera valfusket inom det juridiska systemet, tv-center. Jag menar, det är inte bara Trump, det är Giuliani, det är Powell, det är någon amerikansk politiker också. Mm. Blondade. Ja. Så glad. Ja, och allihop ser jag. De ser inte helt missnöjda på sina matchats. Det kan man inte säga. Faktiskt. Ja. Så. Och dessutom. Rudy Giuliani. Men han skrev väl mer eller mindre RICO-lagstiftningen. Ja, det är det liksom. Och nu är han åtalad under den här lagstiftarens mening kanske. Jag vet inte om vi får det se vad som det kan ju vara så alltså. Det kan ju vara så. Vi får se vad som kommer. Lite halvtokigt alltså. Mm. Ja, bevisprovokationer ja. Mm. Det är nog kanske så att det är dags för handklovar nu. Ja, det är inte helt omöjligt. Det ligger nog i en snar fram. Och det där måste ju ske också i ett stort svep. Ja, men hade de inte någon övning där för mig? De har ju just haft en jättestor militär. Ja, det var väl till och med den kanske största någonsin. Ja, just det. Så. Över 22 tidszoner. Ja, i 10 dygn. Ja. Och ingen vet vad de har gjort, för de har inte sagt så mycket. Nej, men eller hur? Vad jag har hört i alla fall. Nej, ja, eller hur? Ja, lite, det är liksom hållet i mörker på något vis. Ja. Man kan ju säga, som säger, finns det behov av massarresteringar, hur mycket du än avskyr ordet som vi använder det här nu? Finns det behov av frihet? Är det något fel på frihetsberövande? Ja, det stör det inte lika mycket. Vad trodde du? Så är det, massa. Ja. Men ja. Det är bra att vi har HQ-kostymer. Ja, det HQ-uniformer. Ja, jag har HQ-mössan på mig också. Ja, visst. Ja. Men som sagt, om det nu finns ett behov av att göra något sånt. Ja. Finns det bättre tillfälle än en sån övning då? Nej, jag kan inte om du gör det, skulle du inte vara men jag skulle inte se misstänkt ut om man skickade ut sådär mycket båtar och sådär mycket folk och åkte runt och hade så inte sa han. Ja, sagt vad det är. Ja. Någon måste ju upptäcka att det är igång, det kan man säga. Faktiskt. Mm. Ja, vi får se. Ja, vi får ju det. Ja, faktiskt. Det verkar ju liksom ligga nära i tiden till och med. Alltså. Mm. Ja. Jag tror det blir en svettig höst. Ja, faktiskt alltså. Och det visar sig nu att Kent Ekrot. Ja. Kenta is coming to the rescue. Ja, bankväsendet måste reformeras. Jag vet någon gång när jag stod på Almedalen på vad heter det där? Torget där. Ja, just det. Donnersplats. Ja, precis. Ja. Donnersplats. Ja. Ja, och han... han hade ju ringt till någon gemensam bekant vi har. Och sagt till den här bekanta att din polare där, han står och skriker lugna ur sig där om bankerna på Donners plats, kan inte be honom vara tyst eller sådär. Och sådär. Det har ju ändrat sig då alltså. Ja, tydligen. Det var 2014-15 kanske, något sådär. 16-17 kanske, jag vet inte. 15-16. Ja, jag var ju där första gången 15 i alla fall. Ja, men det var väl kanske då? Ja, det kanske året innan. 14, jag var inte där 14. Ja. Jag var där 15, 16, ja. 17. Ja, det kanske var 14 det här då. Mm. Och ja.
bankväsendet måste reformeras i grunden. Ja, det har du rätt i, Kent. Mm. Och det enda jag kan säga egentligen är väl, ja, kom du på det nu? Ja, eller vad gör du egentligen? Försöker du rädda arslet du också? Ditt arma arsle. Och lycka till. Mm. Lycka till. Ja. Det är ju han dessutom som han är ju de få i Sverige som pratar om djupa staten ju. Ja. Men enligt han så är det ju mest socialdemokrater helt enkelt. Så är det, ja, det är inte så mycket Wallenberg, det var ju omfattat i alla fall. Jag kan ha fel. Men, ja. De är inte så, de har aldrig genom det senaste decenniet i alla fall varit sådär riktigt målinriktade i den saken. Nej, det kan man inte beskylla dem för. Det är orättvist om man beskyller dem för faktiskt. Ja, man ska inte vara det är orättmätigt. Så vi tänker inte beskylla dem för att ha gjort det helt. Ny konkursvåg, 1400 byggblock på väg att raderas. Yes, det här blir bra. Ja. Hej då. Vad konstigt, ett skuldmättat kreditbaserat system. Jag vet inte. Skitskuld. Konstigt nu. Alltså. Mycket märkligt. Verkligt, verkligt, verkligt. Ja. Ja, vad ska man säga? Ja, konstigt alltså. Och nu har man öppet och levererat världens första högenergi laserkälla i miniatyr till den amerikanska armén alltså. Mm. En fältlaser som man kan skjuta med den här alltså. På taktisk nivå alltså. Ja, och kommer alltså i kylvattnet av de senaste bränderna. Mm. Undrar om de duger till att ställa till braser med den där. Det ska man nog. Det kan man nästan tänka sig. Det kan man faktiskt tänka. Det är ingen far away. Först brukar det ju vara hemligt sådana där prylar. Mm. Mm. Först är det hemligt. Sen blir det lite här. Mm. Sen blir det företagshemligheter. Ja. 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 Ja, jag säger det alltså. Mm. Mm. Det finns nog fan en hel del teknik som vi inte har fått höra talas om. Men en sak som folk... Ja, nu börjar ju många förstå då, men det här med patent och sådär. En väldigt välanvänd metod med patent är naturligtvis att köpa upp sådana och så lägger man undan dem. Ja, självklart. Ja, det är ju nästan det mest primära. Det gjorde man med filmen om Ivar Kryger som gjordes på 30-talet. Där. Mm. Redan där tänkte man ju att det här är lätt, blir lätt att förklara, där kan de se rätt på. Och sen är Trump tillbaka på Twitter. Han gör sin första Twitter på. Han twittrar sin egen mugshot. Och så skriver han då. Ja, han skriver lite grann. Och tar man varje bokstav, det är tre rader. Och tar man varje första bokstav så END. Ja. End. Ja, det tror jag med. Det är slut på mycket nu. Det tror jag också faktiskt. Det som det är mest slut på är att leva i villfarelsen som svenska befolkningen gör. Det är det jävligt slut på nu. Ja. Kommer. Fredagen som sagt var den 25-28-23 alltså. Vi stiger försiktigt in i helgen. Alltså, jag har ju känt på mig länge att den här lördagen är ju en högtidsdag. Mm. Vi ska fira 50 år av utveckling för det här landet. Fantastiskt alltså, det här landet som bygger så mycket på militär verksamhet. Fast är det dolda på något vis, alltså fest och... Riktigt kanonland. Ja, rotumma. En kanonaffär. Kan man säga. Så kan man säga. Small högt både här och där. Ja, ända bort i Indien. Där då nu för tiden tydligen enligt utsag går runt och säger att don't Bofors me. Ja. När de menar att försöka inte lura Men det är mellan de tillfällen när de landar på månen och gör annat. Ja, så. Jag vet inte om det kommer, men så. Det gjorde den här månlandningen. Men jag trodde du skulle ta det lite snyggare faktiskt. Det här utbrottet var ju... Rådan delade den där och så skrev då prudentligt, och det är annat än vad det var förr på första gymnasiumtiden. Ja. Men nu är han verserad och kan föra text i medelsvår terräng faktiskt. Så det var ju trevligt. Man var mest imponerad då av fotografernas placering. Alltså. Det var märkvärdigt tyckte han. Alltså. Det är inget märkvärdigt. Ja. Det går att du kommer att vara en märkvärdigt. Just det där när de landar utan att det blir uppkast i en avdamm. Ja, det är det.
Det är jävligt synd. Och sen också att även om nu blir det då liksom så, det lägger sig väldigt fort också. Ja, du, jag menar. Svaga gravid. Ja, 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 det var konstigt alltså. Och en annan sak som också är lite lustig med det, det är, du vet det här fotografiet på första fotstegen. Mm. Om de nu landar med bromsraketer, finns det verkligen så mycket damm kvar så det finns något att göra ett fotstegen? Ja, det vet inte jag. Alltså, jag är, det märker jag inte. Jag är ju ingen expert. Nej, jag är absolut men... ingen ja. Expert. Så. Och drivmedelspriserna går upp igen. Alltså de... Alltså det måste straffas lite på det med 17 spänn. Det var ju förstås helt idiotiskt. Alltså. Ja, vi är uppe i 25 nu eller något. Ja, typ. Och då tar vi lite elpriser på det. Ja. Det är viktigt. Det kan sen, inte bli dyrt. Och sen kör vi upp räntorna också för säkerhets skull. Alltså. Ja, så is och skall. Och så pushar vi på livsmedelspriserna lite till. Alltså. Mm. Icke-handlars oro för prisbildningsmekanismen. Ja, jag vet inte hur, vad vi ska säga. Han tyckte i alla fall att det... Ja, det här blir något annat sen. Det blir någonting där gul lök inte extra inflationskänslig. Ja, ja. Livsmedelspriserna klättrar. Gul lök är extra inflationskänslig. Alltså. Ja, ja. Ja. Det är ju konstigt. Alltså. Och Sverige är nu uppe i 20 miljarder i ekonomiskt stöd. I ekonomiskt och materiellt bistånd till Ukraina. Passande nog i de här tiderna av inflationsbekämpning. Ja. Ett Ukraina som faktiskt bara vinner och vinner. Men samtidigt bara ber om mer och mer bistånd och pengar. Men dock verkar det så där viktigt lagom. Alltså med, lagom viktigt med att be om humanitärt stöd. Människorna har inte så mycket problem med. Nej, de klarar sig bra. Alltså det är bara de får de andra grejerna. Mm, bara de får de här pang-pang-grejerna och pengar. Och de säljer dem inte alls. Det som inte ryssarna tar direkt och förstör. Alltså. Nej. Ja, ett Ukraina som befinner sig i storskaligt krig alltså. Med svenskens ständiga antagonist, Ryssland. Ett Ryssland som leds av en kall och ondsint Vladimir Putin. Som är så full av sjukdomar att han är minst lika död som Bernie i... Weekend med Bernie, den här dockan eller gubben som är död som de sminkare har sig och släpar runt på och låtsas de bor i hans fina villa. Okay. Så det ska bli något misstag. Så, ja, två ungdomar då som... Ja, han råkade dö liksom bara sådär. Så för att de inte ska få skulden så låtsas som att han lever då. Ja, under en hel helg. Där, ja, ja. Ja, det är lite dråpligt sådär. Men, ja, ja, men det här är också lite dråpligt. Sådär. Ja, det är just det. Ja. Och det här är... Vi snackar alltså om ett Ryssland som... Ja, de har förlorat det här kriget i 6 år som jag säger, men kan jag säga att det var 18 månader. Ja. Jag tycker det känns som att det är 6 år alltså. Ja, egentligen har de ju förlorat sen, ja jag vet inte, sen 1000-talet. Ja. Ett Sverige som söker NATO-medlemskap men som blir förhalat och på grund av koranbränningar som äter själv. Nu söker de om mera koranbränningar. Oh, fan. Och vad händer om man när en ansökan om 1000 koranbränningar då? Då kommer det in i NATO 1000 gånger så fort. Ni fattar ju vem som helst. Ja, men då så. Det ändras för lite koraner. Det är därför vi inte är med. Ja. Jag vet inte, vad ska man säga? Så Sverige tillåter mer koranbränningar? Ja. Det är ju konstigt, hörru. Nej, alltså det är helt okej att elda upp en koran. Du äger boken och du kan elda upp den utan att det är riskerat. Alltså problemet är ju om din gärning riskerar att skada andra. Ja. Om jag går ut här och tänder eld på en koran och inte talar om det för någon, då kommer ingen att bry sig. Nej. Och sen påstår då att tända eld på en koran skyddas av yttrandefriheten. Och då får man tänka lite till faktiskt. Ja, det får man göra. Jag säger inte att man får tända eld på en koran, men det är inte skyddat av yttrandefrihet. Nej, det är det inte. Nej. PM Kaja Kalla som sagt var så, I'm not involved in my husband's business. And my husband is a Halleck. Oh. Det blir bra. Det blir bra. Ja, det är otroligt faktiskt. Det är... Det är mer än otroligt. Det är faktiskt fantastiskt. Mm.
Svenska medier har legat lite lågt sista dygnet sådär. Alltså i, det är bara sån här riktigt tramsskit alltså. Ja, det har ju alltid varit, men ja, visst, jag säger inte emot det. Det blir tramsigare och tramsigare. Mm. Kan det ens bli någon? Jag vet inte. Men den här stormen som jag så omtalade, den är här nu alltså. Fast den, det är ju liksom inga kulor och krut som viner i luften. Nej. Det är informationsstorm som håller. Nej, ja, precis. Ja. Alltså. Med höga vindhastigheten, det är helt garanterat. Ja. It'll soon shake your windows and rattle your doors. Mm. The times they are changing. Ja, men lite så. Ja. Lite så. Den här Jan Halper alltså. Mm. Speciell kvinna nu. Det kan man säga, du, henne gillar jag. En hyfsat ny bekantskap för min, och det, jag tyckte om henne med en gång. Mm. Ja, det där är lite udda, får jag säga alltså. Och Ericsson Report, Ericsson Noistar. Svensk, eller vad säger jag, amerikanska, vad ska man säga, nödsystemen inom telekominfrastrukturen. Hur de här används i de här valsammanhangen. Jättekonstigt alltså. Tänk att hon är inblandad och känner till sånt där också. Ja, du. Det är ju konstigt. Nej, hon hade koll på det. Men det är jättemärkligt alltså. Ja. Faktiskt. Och till dem som inte har läst Ericsson Report, gör det. Ja. Den finns ju på, den är förtjänstfullt översatt till svenska också. Ja. Precis alltså. Ukraina kommer att skada Ungern genom att vägra transportera rysk gas, säger Viktor Orbán. Mm. Det är ju konstigt, Ukraina. Ukraina, jag har gasnålet. Ja. Ja, jag vet inte jag. Nej, det är klart. Ja. En annan grej så här med Fukushima där och det här utsläppet av vatten. Och då rekommenderar experter att man inte ska äta skaldjur som fångats i området. Och det är 12 500 år. Ja. Eller var det 12 500 då? Jättekonstigt det där, eller hur? Ja. Det verkar precis det. Som den här farligheten. 12 500 år just liksom. Ja, det är ju mindre än 12 500 år. Det är det. Alltså, det kanske var 250 000 år kanske förr, jag vet inte. Nej, jag kommer inte ihåg heller, men många nollor på år. Nu är det 12 500 år. Det är lite som upparbetning på den här savannan. Mm, det är lite. Eller Ågestareaktorn kanske. Den också. Just det. Tjernobyl. Så kort sagt, och, eller atomubåtarna i Murmansk. Det har ju aldrig varit de här effekterna, de hemska strålningseffekterna. Ja, nej, alltså tittar man på alla de här sakerna så verkar det inte handla om hundratusentals års. Nej, det verkar kanske. Fast det kanske inte går att säga att det inte är något alls. Nej, för det är ju någonting också faktiskt. Ja, men är det någonting som är skadligt och farligt? Det vet vi ju däremot inte. Nej, det är det liksom. Jag la in några länkar där från när det hände då i kommentarerna. Alltså, då hade de fångat tonfisk borta i USA. Uh-huh. Och den ena. Och där, ja, där fanns ju radioaktivitet då från Fukushima. Och sånt, liksom. Och sen var det någon. Det här med, för det här är det som man mest tänker på med Godzilla. Och så kommer det ju då en stor signalkräft, eller kanske ska det vara en hummer där, tror jag. Ja, det är nog. Jag vet inte. Och då blir det så här krig, och sen så kommer den här Mothra och de här monsterkompisarna som Godzilla har liksom. Okay. Jag tyckte det var jättebra när jag var liten. Ja, jag hade ju. Det höll nästan i sig att jag blev tvåsiffrig, tror jag. Ja. Det var bra. Ja. Jaha, men det var alltså med tonfiskarna, va? Ja, de hade ju fiskat. Det var ju inte långt efter det hände då. Och jag kom, var det en 12-13 år sedan, tror jag. Ja. För mig. Och sen det andra inlägget kom inte riktigt. Men hur var det med dem då? Var de
Nej, det, sen har man inte hört något mer. Det var lite grann i början, sen har man inte hört något. Och det är just det som är min poäng. Nu har de stått där och spytt ut. Jo, det andra inlägget var bättre faktiskt. För det handlar om Japans regering och bad om ursäkt för att de pumpar radioaktivt vatten. Jag har inte rätt efteråt. Du får klicka upp det. Den här alltså? Ja, det är någon utav dem. Jag vet inte vilken. Den här? Nej, det var en andra. Det var tonfisken det, ja. De fångade utanför Kalifornien och då hittar de radioaktivitet. Här har du. Japanese government admits Fukushima plant is leaking 300 tons of contaminated water into the sea every day. Mainstream media remains silent naturligtvis. Det här är alltså från 2013, det är 10 år sedan. 300 ton smittat radioaktivt vatten om dagen i 10 års tid. Det blir fan några kilo. Ja, men eller hur? Ja, så är det ju. Och ja, vad är alla de här Godzilla-monsterna? Igen, jag säger inte att det är ofarligt. Jag vet inte, jag har ingen aning. Men det är en sak vet jag, att det är att det har ljugit som det är. Ja, det vet jag. Nej, men det verkar det. Mm. Ja, så vi får företrädesemission på Sobi och det Wallenbergs färg, jag vet inte heller. Alltså, är inte det där intellektet? Det där är brus liksom i tider. Och nu gäller det att hålla bäring på signalen, jag tycker. Ja, det är liksom brus. Ja, ja. Ja, och ny lista med den internationella eliten och på Epsteins öden. Epstein och hans socialist. Jag vet inte heller. Alltså det, nu har vi dragit det från höger och vänster bakom. Fram, upp och ner. Alltså. Ja. Så är det. Det blir mycket av samma sak. Alltså. Mm. Och på Hawaii där. Då, nu försöker man stämma alltså. För underlåtenhet alltså i de här sammanhangen med den här elden. Mm. Ja, men det verkar ju krypa fram att det är ju... Ja, det är ju arrangerat. Ja. Ja. Sen inte... Ja. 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 Till en hyfsad stor omfattning vad det verkar. Ja, nej, det går inte. Och samtidigt som sagt, som vi läste innan där, så är det högenergilaser som släpps officiellt. Liksom. 4 av 10 arbetstagare tror att AI kommer att ta över deras jobb. Jag tror det blir fler. Alltså. Det tror jag också. Ja, absolut, det var en låg siffra. Ja. Och det är ingenting vi ska skita knäck över. Nej. Tekniken är väl till för att friställa individer, ge individer så mycket tid som möjligt att göra det de... har lust med så länge man inte skadar andra och bla bla så här. Men liksom det men det har att göra med fördelningsbasen av tillgångarna alltså. Helt klart. Det är det alltså. Mm. Det kan nog fan AI fixa ganska bra. Ja, AI kan klara om vad som är bäst för alla. Mm. Det klarar den av att räkna det ut. Ja. Och sen får man argumentera med AI om man vill övertyga den om att den har fel. Hur mycket ska någon få äga? Bor ju hon som gripstyle liksom. Ah. Det här kanske inte är någon bra grej alltså. Ah. Det är ju som jag har sagt förut. Ja, vi var inne på det då när Grekland var aktuellt. Det är ju decennier sedan nu. Mm. Och tyskarna var inne och köpte flygplatser och andra köpte hamnar och grejer. Men hur mycket kunde... Pireus han köpte kineserna. Ja, kineserna. Men när slutar ett land, när allting är utsålt, är det fortfarande ett land då? Eller vad? Ja, jag vet. Men, nej, alltså det är det. När slutar ett land vara ett land, då blir det en tomt. Ja, men det är så. När är och det blir så, privat egen då? Ja, det är fan frågor som folk bör fundera på lite faktiskt. Det är inte fel att göra det. Det måste nog vara människan i centrum eller de materiella yttre omständigheterna i centrum. Det måste nog vara det ena eller andra där. Undrar vilka det kan bli till slut om människan ska överleva. Bra fråga det. Ja. För jag tänka på det till måndag? Men, återkomma. Ja, konstigt alltså. Ja, väldigt.
Jaha, och som sagt en återkomst till Twitter alltså. Mm. Yeah. Och sen behöver man ju inte säga så mycket mer än att det här, det hände ju inte så mycket med det här intervjun med Tucker Carlson. Mer än att det var en kvarts miljard människor som tittade. Det mesta på nätet någonsin. Det sa ju inget nytt, det kan man inte på. Nej. Men sen kan man ju läsa mellan raderna en massa saker också då. Men ja, det kanske man, ja, kan man ju, en del saker kanske är bra att tänka på, andra kanske inte är så viktiga att tänka på. Det är många saker i liksom, som vi säger, det är nämnt förut, om man behöver inte liksom tjata sin helvete. Men som sagt, det där med militären då. När går man in öppet? Vad bör man ha gjort innan dess då? Till exempel. Innan dess bör man ha... Hur ser det ut med alla de här grejerna som har varit då, med den där flaggan på kastellet, med Kearsarge, med de här konstiga turerna med Tidöavtalet eller Tidööverenskommelsen? Hur ser det ut egentligen med militären? Om det är militären som har ledningen i USA, vad gjorde Milley egentligen här? Vad var Milley så? Är han på riktigt då i de här, eller finns det andra militärer som är kanske mera på riktigt? Kan det vara så? Kan det vara så lite grann som med presidentfrågan, eller kanske att man måste så att säga kontrollera de här presumtiva falangerna inom de här organisationerna? Man måste ha koll på dem alltså. Man måste styra dem så de inte glider iväg och hittar. Man kan inte ha liksom en människor med sån utbildning och tillgång till smällande grejer. Det är bra om de får grejer, massa egna idéer. Då får det nog bli lite såna här bränder och lite så. Det är den kollaterala skada som man nog inte kan undvika. Men man ska nog tänka i termer av kollateral skademinimering här. Och då går det inte att torgföra allting hela tiden. Man måste ha planerade metoder för att hantera eventuella omfallsutvecklingar alltså. Och om de här gökarna blir inkallade då och tror sig då ska kunna bruka kärnvapen till exempel för att ställa igång ett krig, då kanske man ska sätta dem på förvaltningsuppgifter till exempel. Fast det är ju så långsökt så där, så att de, i vårt fall till exempel, så kan man ju också tänka sig att de som man kallar in där, de som står på reservstat och man kallar in på aktivstat, och de ska ju inte hålla på med någon militär verksamhet så. Men de måste ändå hållas upptagna liksom. Det kan vara massa såna här grejer, och då kan man med någon både och då liksom. Det kan ju vara för att till exempel styra saker i ett land som ber om hjälp då, som Sverige kommer göra. Det kan ju vara det, och så kan det vara för att några av dem ska hålla fingrarna borta från en massa knappar som de inte ska trycka på. Det är lite olika det där. Ja, det är klart. Men man kan inte tala om vad det är för något, för då blir det liksom fel. Då kommer andra i samma intressegruppering att reagera på det. Det går inte. Det är inte riktigt så enkelt som man tror alltid. Det är med reflexiv kontroll. Det är, det är ju konstigt alltså. Är det otillbörlig valpåverkan att eller inte då att frihetsberöva presidentkandidat? Är det så? Jag vet inte. Ja, tveksamt va? Men det skulle kunna vara alltså. Man kan säga att det ligger nog nära till hands att det blir någon form av... Vill man gnälla så kan man ju göra det. Ja. Madame Heinonen skriver att spelet ska spelas ut för att kunna urskilja vem som är vem. Ja, det är ingen dålig
utgångspunkt för betraktelserna. Så, och vem är det då som ska urskilja detta? Jo, det är individen. Ja, just det. Det här är alltså den officiella juridiken i all ära och sådär, men det här är en folkdomstol. Det här är ett folkbildningsprojekt. Ja. Det är liksom all jordens befolkning som kommer att avgöra vad som händer. Ja. Faktiskt. Mm. Ja, det är speciellt. Mm. Det är faktiskt speciellt. Måste man säga. Ja. Gamla Alice Cooper tycker till om HBQT. Ja. Han är inte så förtjust i dem. Han tycker det är dåligt. Jag tycker han är bättre nu än han var innan till och med. Han var bra innan tyckte jag. Jag gillar hans gamla 70-talsskivor. Ja, jag tyckte de var senare. Ja, där ser jag inte så förtjust i. Utan nej, det är 70-talet. Ja. Det som görs på 70-talet. Jaha, USA köpte 416 ton uran från Ryssland under första halvåret 23. 2,2 gånger mer än under samma period förra året. Enligt US Statistical Service importerades en sån volym av ett ämne som är väsentligt för kärnenergi senast från Ryska federationen 2005 alltså. Ja, vad ska vi säga? Konstigt. Jag kan säga att de betalar Ryssland nästan 700 miljoner dollar för det där. Mm. På tal om att stödja Rysslands krigsmaskin. Ja. Ja. Jag vet inte, vad kan man mer säga? Kan det vara något med Niger och Nej, det kan, då hade de uran, va? Ja, Niger hade uran. Ja, just det, de hade inte, de har ju inte så mycket. Men, och det de hade, det var inte så att Hillary sålde där Uranium One. Det var ju så, ska vi inte glömma. Med Rosatom där och så. Jo, nej, det är en... Tror du att det var riggat också för att sätta Hillary? Nej, det verkar lite väl långsökt. Ja. Ja, nej, så kan det inte vara. Det blev bara som det blev. Ja, det är precis om det slumpar som Mycket annat tala kan någon tro... eller svenska eller tala någon spanska. Ja, men mycket kan jag tro var planerat, men inte det. Nej. Oh, nej. Ja, och hon visste inte ens om det. Mm. Det är ganska så givet. Ja. Mm. Jaha. World Economic Forum. Ja. Schwabens glada gäng. Ja. Ja. Valen ska skrotas. Det är dåligt för demokratin. Ja, det är inte lätt att vara satirisk och ironisk på sådana här grejer. Det är fan skitsvårt. Det är fan man kan ju tro att det är en artikel från Babylon Bee. Ja. Som är då en satirsida. Men nej, nu säger World Economic Forum rätt upp och ner att det där med val, det är inte bra för demokrati. Och demokrati betyder alltså folkstyre. Ja. Ja, Adam Grant som också fungerar som senior rådgivare till ingen mindre än Microsofts grundare Bill Gates. Nu är ju inte det så egentligen, utan han betalar som sagt licensavgifter. Det är som det. Men i alla fall, vederbörande här insisterar på att eliminera val helt och hållet. Det skulle säkerställa att regeringar och offentliga förvaltningar har mer integritet. Alltså det är inget som folk har med att göra helt enkelt. Befolkningen behöver bry sig. De är mer skyddade från folk helt enkelt. Nej, men vad fan är det här för absurd? Det är ingen folkbildning. Det är... Nej, det är inte det verkligen. Nej. Schwabben är helt alltså, övertygad om att han kommer man, gå klart. Man kan säga, jag var inte det, vi tittade på vad heter de, Rönne och Bergmark igår igen då. Men det är två klipp nu här. Ja, det var något extra där. Ja, men i anledning av Martins någon grej jag gjorde där med värma havet och mikrosundra. Ja, och det var en grej som jag noterade, det är lite grann av vår gamla åkomma där, att så att säga skälla för mycket på publiken så där, och det är ju okej naturligtvis också, för det måste vara så. Men samtidigt så får man så att säga försöka nu alltså i det här skedet att
dra folk lite med sig. Mm. Samtidigt som man då kan inpränta då att det måste ju vara för jävla jobbigt att stå kvar alltså. Mm. När Schwaben och hans grabbar får vad som de rättmätigt tillkommer alltså. Mm. Och det är klart, när det börjar bli såna här saker då som att nu ska vi slopa alla val för de är dåliga för demokratin. Då, alltså, man får hoppas att man kan dra med dem i lämpen att man behöver, för det är ju det som slår man på dem i det här läget när det ser ut så där. Då, ja, det känns som att det skulle kunna bilda lite dissonans också. Det mest bitterhet, för det går ju, nu är det inte så svårt att inse att det här är nog förmodligen inte så bra för samhället. Mm. Ja, nej, vad ska jag säga? Alltså, liksom. Ja. Alltså den pedagogiska delen, det är bara att liksom säga att det är bra läge. Rent erfarenhetsmässigt efter att ha hållit på länge då ska jag säga så här att man måste liksom byta lite signalverkan mellan varven. Man kan liksom byta fram och tillbaka och så också. Men det måste varieras lite, det får inte bara liksom vara... Ja, man ska ju inte bli den där. Alla andra idioter helt enkelt. Och det är lätt hänt att det blir så ändå liksom. Ja, så man får tänka lite mer strategiskt efterhand alltså. Man kan ju ha lite medkänsla med dem också. Empati behöver man inte ha, för det finns inte. Man kan ha lite medkänsla, men hur kul är det nu att ha stått där liksom och skrikit vargen kommer för World Economic Forum och sådana saker, det är World Economic Forum som styr allting och Agenda 2030 exakt, och nu står de och säger så här: vi måste slopa alla val. Är det någon som verkligen tror på allvar att Klaus Schwab och den här Adam, vad han heter, Grant, tror de går i hand med att det blir så? Tror de det själva? Det är möjligt att han gör det. Det är bara att beklaga i så fall. Ja. Jag kan absolut inte ens föreställa mig att det där skulle gå klart. Det är helt mockande. Ja, men som sagt, det kan inte vara så där våldsamt långt kvar när den här typen av retorik. Nej, det kan man tycka. Faktiskt alltså. Faktiskt, ja. Mm. Ja. Det får jag hålla med om. Ja. Och det är liksom helt ja. Sen jag har inte läst artikeln så det. Nej, men det stolar. Det alltså grejen är också med såna artiklar många gånger så står det faktiskt lite som ja, men det är värt att fundera på det som sägs alltså. Så där var det. Som sagt var det här är ett folkbildningsprojekt. Ja. Är det? Så bara för att man är klar över att nej, men det är VVF ser politiska system med konkurrerande politiska partier som giftiga. Ja, men det gör jag med. Ja. Det är ett typexempel på just det ju. Det där, absolut, det gör jag också. Ja. Men vi kanske inte har riktigt samma logiska resonemangsgrund för att komma fram till det där. Ja. Och som sagt, enligt denna agenda i framtiden fri från partipolitik med avgiftad diskurs och ledare valda från en pool av VEF-godkända kandidater. Ja, det kan man ju faktiskt tänka sig är en rimlig grej i det här. Men samtidigt finns det ju hur mycket som helst som... helt orimligt. Man skulle kunna säga så här att i någon mån kan man ju uppfatta det som att det här börjar glida över till att bli en struktur, alltså World Economic Forum. Det börjar glida över till att bli en struktur som skulle kunna användas. Ja. Men så måste man naturligtvis byta ut en massa komponenter in i form av personer. Alltså det är ju massa saker med dem som är problemet. Det kan man säga sådana själsliga bildningsnivån på vad ska man säga, nazisttyper med rymddräkt liksom. Ja. Filmiska. Nej, det vet inte jag. Nej, det vet inte jag heller. Nej, precis. Alltså. Ja. Diskursen kommer att vara fri från oönskad desinformation. Även om den oönskade informationen är sann.
Ja, det låter ju inte så bra alltså. Nej, det låter inte helt bra. Men det kan man ju ta bort då kanske. Ja, det kan man ju. Sådär alltså, ja. Den allmänna befolkningen förtjänar inte en röst eftersom medlemmar av allmänheten anses vara giftiga och alldeles för inkompetenta för att välja våra framtida härliga ledare. Alltså, ja, jag vet ju inte, det är ju slay news, så det får man ju ta för vad det är då. Alltså. Ja, men det gillar vad den här man säger då tydligen, för det verkar ju vara citat. Va? Ja, alltså, ja. Och grejen igen då här, så vi har väl sagt någonting om att ja, folk har den ledningen de förtjänar. Ja, så. Det, han säger ju egentligen samma sak. Kan vi bara driva det åt andra hållet? Ja. Men vad beror det på att folk inte är kapabla att rösta? Vilket jag kan hålla med om. Ja, vet man ingenting så fattar man ju beslut utefter det. Alltså. Så är det ju alltså. Mm. Så är det absolut alltså. Och den som lyckas få det att jag håller med om det som sägs i det, jag lyssnar en gång till och lyssnar lite bättre. Ja. I så fall. Björnjakt skriver Reinar om. Mm. Evert om björnjakt, jag frös och skrek nej. Mm. Han har en mössa på sig nu, Evert. Ja, alltså. En Estonia-mössa. Vad konstigt. Ja. En björn. Sitter han med bruten handled och Estonia-keps. Ja. Och där har vi varit på och där har vi, ja, jag vet inte. Och Karl Gerhards text i Guldregn över stan och Guldbron där. En guldbro alltså. En reträttväg. Ja, en reträttväg, ja. Faktiskt. Ja, man ska helst ge folk det om möjligt eftersom trängda varelser har lättare att gå till attack. Mm. Mm. Som björnar. Björnar. Mm. Ja, till och med möss går till attack om du tänker om i törnar. Mm. Ja. Och det här valfusket i USA, det kommer ju från alla håll. Det finns inga bevis. Jag vet inte, vi håller nätter där med valfusk. Ja. Men det ska jag väl erkänna att jag trodde inte det skulle gå och dra det är så ända långt fram så det tajmar så jag snyggt ihop med 2024-valet. Då. Ja. Det trodde jag inte. Jag trodde absolut det skulle komma fortare. Och... Ja. Mm. Men det bygger lite grann på att man inte riktigt såg hur jävla mycket man tänker plocka mer. Ja, alltså. Alltså, jag har inga problem med att förstå varför det inte blev så. Men det, handlar ju, det är klart att man kan enas om en problemformulering som är så här smal. Alltså. Ja, det kan vi ju alla vara överens om. Alltså. Men när det blir så här mycket då? Ja, visst. Och när det börjar bli hälften av tillvaron när man ser så här bara... Ja, då är det ju mycket svårt. Då är det ju många problemformuleringar som ska koordineras ihop för att få ett utfall som passar in i vidare problemformuleringars utvecklingsriktningar och lösningen för dem. Och om man tar resten av det man inte ser också då. Ja. Det blir omfattande som man säger. Ja, det kan man säga. Det kan man säga. Till slut blir det allomfattande. Ja. Faktiskt alltså. Ja. Det är speciella tider. Det får man fan säga. Alltså. Putin är i högform. Ja. Prigozjins död är guld, silver och brons för den ryske diktatorn. Ja. Det är finska ylle. Eller svensk-finska ylle. Det är lite lustigt det där alltså. Känner ju, jag vill säga, lika mycket finnar som man känner svenskar. Ja, det gör det ju. Absolut. Till och med gift med finska. Alltså det. Ja. Mm. Fast hon pratar ju svenska och inte finska. Ja, jo. Utan brytning dessutom. Ja. Sådär, så det där är ju lite konstigt. Och det säger väl lite grann hur, som,
du var så upprörd, sa här om dagen alltså. Och du tyckte liksom att nu jävla fick finnbajsarna skärpa sig typ alltså. Ja, när det gällde folkhjälten liksom. Ja visst. Ja. Ja, men det kan man ju hålla med om. Ja, alltså. Men det tycker jag. Menar en landsfader som inte ens pratade språket. Fan, det låter ju helt jävla. Ja, men han pratade ryska och han pratade svenska. Och han pratade tyska. Och han hade ett vänsterknäck som hette Wallenberg alltså. Mm. Ja. Och han fick besök av Hitler mitt under brinnande kriget. På sin födelsedag. 70-årsdagen alltså. Jo, men ingen nazistkoppling på något vis att Adolf Hitler tog tåget upp för att gratulera Gustav. Det är inte så nazistiskt. Men alltså, och vad sa han nu då? Han, det är mindre nazistiskt. Ja, men han, vad heter han? Ninnistö. Vet inte det, Ninnistö va? Ja, presidenten. Ja. Vad sa han, den här intervjun, han var ju sommarpratare. Ja. Ja, och så sa han ju någonting om det. Dagens Nyheter skrev ju om en sak liksom och Svenska Dagbladet om en annan. Ja, just det. Ja, de skrev ju liksom för själva formdelen. Ja, just det, det var ju dåtid och nutid också. Ja, just det, ja, det precis, stämmer det. Ja. Och då sa han väl någonting på slutet. Han hade önskat att det var någonting där. Jag har fått med Putin då kanske. Och det här med förhållandet till NATO-förhandlingar och såna här grejer var det ju också något om. Mm. Jag kommer faktiskt inte ihåg det. Jo, jag kommer ihåg det. Jag försöker lura dig på det. Ja, men jag Men det var väl så att det handlade om någonting med alltså upptakten i förhandlingen. Det handlade om någonting med historien. Det kanske var till och med så att han avsåg då att hur är egentligen relationen mellan Sverige och Finland? Det här med Finlands sak i vår, liksom. Mm. Stella Polaris, säger jag då. Stella Polaris är... Jag tycker det är en bra grej, liksom. Ja, det är många gånger. Så fort Finland kommer upp så är det alltid en bra kommentar, faktiskt. Mm. Stella Polaris. Det är två ord. Ja. Ja. Ja, och det här var rådans också... Han delade den, såg den. Och för detta statsminister i en ny Bamse-film alltså. Jaha, vilken statsminister, ja. Roll får han då? Strax innan jul kommer den nya filmen med världens starkaste björn Bamse av premiär på biograferna. För en av rösterna står han för detta svensk statsminister Carl Bildt alltså. Bildt dyker i filmen upp som generalsekreterare för organisationen Förenade Småkryp alltså. Ja, jag tyckte det lät kul när jag fick frågan och ställde självfallet gärna upp, sig Carl Bildt till TT. I filmen dricker Bamses dotter Nallemaja saft som gör det pytteliten och då hamnar hon i småkrypens värld alltså. Ja, konstigt. Du, den här Rune Andreasson som skrev den här. Ja. Det var ju massa sådana, det är nästan lite aforismer, jag kommer ihåg den där med draken, ja, kommer ihåg den? Ja, för fan. Mm. Det var ju någonting den där, han var ju lite hungrig, ja, var lite hungrig, så, ja. Så vart han, ja. Mm. Och sen så liksom, Bamse fick konka tillbaka till den där, ja, han kom ju upp en vulkan då, den där draken. Ja, så kanske det var. Ja. Och sen, då fick ju farmor, hon fick ju jobba som fan alltså. Hon bara gjorde köttbullar och draken han bara åt liksom. Ja, och bara växte. Ja, visst. Alltså. Då kom hon på en listig pryl alltså. Han skal man där med matsågklockan. Tjocka på skål. Ja. Mm. Och det var en sån här förminskningsdryck ju. Oj. Samma där liksom. Ja. Så då blev ju han draken där han... Han blev mätt mycket... på en köttbulle. Ja, han blev inte mycket större än en köttbulle. Så han blev jävligt mätt på han en. Han blev mätt på en och så sov han där. Så sen blev det bra, ja. Mm. Ja, Carl Bildt, ja. Carl Bildt, ja. Mm. Han är alltså ordförande i... Krösus Sork fanns den också i figuren. Krösus Sork fanns definitivt. Ja, det var ju märkligt. Men Förenade Småkryp, vad fan, FS, det är, ja, det är failed state kan det betyda också för den delen. Mm. Ja. Men Rune Andreasson hade en del syn när om, eller
åsikter ska vi säga. Han hade angående det monetära systemet. Ja. Men han var ju kommunist. Alltså han var kommunist. Så han var ju, ja, det kunde väl bli för mindre. Ja, det är definitivt. Så det kan man säga. Ja. Jo, jag har ju nu fått ett nytt epitet, vet du. Mm. Jag och Cornelia har fått det faktiskt i några högerkretsar, vet du. Se, för nu visar det sig, förstår du, att de här islamistiska extremisterna i deras hemländer så hölls en massa tal då, så, som den så att säga välorienterade brunhögern håller reda på då. Ja. Och vet du vad? Ja, någonstans ska man ha sitt. Vet du vad? De har hört om sig uttrycka argument som de är helt säkra på att de har fått ifrån mig. Och därför innebär det att jag är en djupa statens apologet tillsammans med de här islamisterna. Okej. Okay. Nu samarbetar du alltså med jihadisterna. Ja. Enligt den brunare brundelen utav det bruna landskapet i det här landet. Okay. Men att vem det är som har talat om det här med och torgfört den här teorin om att det faktiskt är City of London som har skapat det här med Saudiarabien och sådär, och att det här bygger på Sykes-Picot-avtalet och härska genom sundring som faktiskt påvisbara historiska omständigheter. Ja, det skiter man som vanligt i, alltså. Jag tyckte det var bättre på Nordfront-stil, alltså. Ja, det kan jag förstå. Då blev jag inbjuden som antinazist i alla fall. Aha, så spelade de upp det där och stod för det. Då, liksom. Det ja. Men tydligen är det klippet borta nu. Jag vet inte om det fortfarande finns. Nej, jag vet inte heller. Alltså, men ändå. Alltså. Ja. No. Ja, nej, det var ju lite pinsamt faktiskt. Men det verkar inte som den, vad ska man säga, det abstrakta tankeförmågan verkar inte. Nej. Det verkar inte det. Alltså. Det verkar snett tilltagen. Ja. Det är klent i stycken. Ja, det är inte så högt i tak, om man säger. Och Iran går med i BRICS officiellt. Alltså. Ja, inte bara dem, de har en flock. Ja, de har gäng till där också. Men som sagt, Iran, Saudiarabien. Mm. Några länder i Afrika, några Sydamerika, Brasilien och Argentina har väl, och det är liksom två tredjedelar av Sydamerikas yta, de två länderna. Jag undrar inte, jag kommer att tänka på det nu, så det är rätt många människor, 6 miljarder tror jag det var, 5 miljarder va? Eller jag vet inte, men där någonstans. Ja, vi är där, men... Det var mycket i alla fall. Jo, ja, är det 6 miljarder och de säger vi är 8 miljarder tror jag på, det är ju för fan 75% i så fall. Ja, det var de där som inte sa nej när Vladimir Putin blev utsparkad ur internationella judoförbundet. Undrar om det kommer att drabba det internationella judoförbundet vad det lider. Kanske. Ja. Maybe. Vet man aldrig. Nej, det gör man faktiskt inte. Jaha, och som sagt, det rör på sig och man planerar för SMR park i Nyköpings kommun. Man gör ju inte det i Norrköpings kommun. Nej. På den här mystiska platsen där det här gamla kärnkraftverket byggdes, som startades men inte startades. Och, nej, varför skulle man göra det? Där har man ju sådana här batterikontainrar. Ja, det är ju bättre man lagrar energi i batterier där. Som ser ut som sådana här SMR, men det gör batteri. De i för sig, om det kommer ström ur dem så beror det på att det är batterier. Ja, det är sant. Det säger Reidar Svedlund nämligen. Ja, men då så, det försvann alla tvivel. Ja, han var ju reseledare innan han blev politiker. Jaha. Bytte han egentligen sysselsättning då? Det vet jag, det kan man ju fråga sig. Ja, ledare och ut och reser för leda. Ja, jag vet inte alltså. Nej, den visste inte jag faktiskt att han varit, men det vet inte jag. Kan ju förklara det. Jaha, Derek Bros på Twitter då, eller X då. Ja. Ja, det är ju konstigt. Har ingen aning om vad det är för lirar faktiskt. Det är något TikTok-klipp. Ja, men konstigt det där med Ericsson och... Ja. Ja, alltså det är ju 3-4 minuter långt det där, och han pratar Eriksson och är på
Och det är amerikaner. Ja, ja, visst. Vet du, vi fick något sånt där... Ja, ja, någon av de våra som ägnar sig mycket åt så att säga, internationell korrespondens då. Mm. Men det är på den nivån där det ibland kan bli lite yvigt också. Så där, så att det, både, det blir både sol och pannkaka. Men så att säga, det är i god ton och bra allt sånt där. Alltså, men man får mycket beröm av amerikanerna nu. Mm. Så, de har varit väldigt entusiastiska. Utan vår insats hade inte jorden befunnit sig där vi är utvecklingsmässigt, uttryckte de här om dagen. Då. Mm. Och det är möjligt att det är så, även om det låter lite förmätet att säga. Eller? Det låter som det låter, det gör det. Men, ja, men... Hur ska jag, men frågan är omöjlig att besvara, men hur hade världen sett ut om inte du hade fört fram det här som du har gjort nu i evigheter? Ja, men du såg det bara för att jag bläddrade förbi där. Nej, för jag har inte glasögon. Nej, men det här var ju 2008 eller något sånt där. Ja, ja, just det. Jag är med där. Ja, det är ju 15 år sedan. Och jag pratade där om så att säga, penningmonarkier och så där som jag tänkte då faktiskt på den tiden. Och jag skäms nästan att säga det faktiskt, att jag trodde på något vis att det fanns en möjlighet att få gehör för det här rakt av opinionsbildningsmässigt. Ja, det är ju just det. Alltså, det är klart det fanns en möjlighet att få gehör, men inte... Nej! Inte i någon större omfattning. Du fick nog nöja dig med en del skummingar som kom bara, och jag var glad över dem. Ja. Det är med att det skulle gå rocka rälsen in till mainstream-media och folks medvetande. Ja. Nej, men det får man fan säga. Det var en missbedömning, helt klart. Alltså. Jo, men lite sådär. Ungefär som svenskarna nu erkänner ju då att de hade nog faktiskt missbedömt Rysslands militära förmåga lite grann. Eller? Ja, men så. Ja. Det kan vara så. Och ja, det kan vara så. Ja. Eller kan det egentligen det? Har de någonsin trott på dem så här själva? En sån som här passikiven här till exempel. Som för övrigt, vad jag förstår, betyder kullersten. En riktig stenskalle. Ja. Ja, jag vet inte. Nej, det vet inte jag heller alltså. Ja. Nej, det var någon som kommenterade någon gång att hans namn betyder det på finska. Ja. Ja, det är fantastiskt det där med hur BlackRock sitter ihop med det här, att i styrelsen, eller tog vi upp det här på mys förra gången förresten? Nej. Det här med BlackRock och det var ju någonting med BlackRock också, det kom fram att de hade visst haft kinesiska investeringar också, va? Som låg lite i strid med de här sanktionsbestämmelserna. Ja, och det innebär ju då, man ska dra det, att BlackRock som verksamhet det kan anses förverkad av den amerikanska staten, antingen de vill eller inte, men så räckte det inte med det. Nej. Utan det visade sig då att den här inte vem som helst, utan han Westerberg där, Hans va? VD för Verizon. Och nu tycker amerikanerna det är jättekonstigt att den här sitter där, för Verizon gav ju då Ericsson ett jättestort och märkvärdigt kontrakt, och då så kommer det fram då att innan herr Hans, jag höll på att säga stormen Hans, men det var alla stormen var Då hade han varit suttit på Ericsson i 6 år som vd och var ordförande. Konstigt. Och sen gick han till Verizon och sen hamnade han i ledningen på BlackRock. Och då amerikanerna kommer klurat ut att det verkar lite vara som att det är Ericsson som bestämmer över alltihopa då. Alltså. Ja, det kan ju skulle kunna vara så. Alltså. De här konstiga nyckelpositionerna. Tänk om det handlar om en sån grej som preferensaktier. Om man, hur stor andel av den amerikanska befolkningen har koll på att det finns någonting som heter preferensaktier? Är det många det, eller? Kanske 90% eller 95 kanske, vet jag, inte. Eller kanske är det mindre? Kanske. Men jag vet ju inte. Nej, jag har inte den blekaste aning. Jag har inte frågat amerikanska. När det är inte instinktivt så chansar jag på mindre än 95. Det gör jag.
Men det, ja, det är ett skott från höften. Ja. Jo, men så. Konstigt alltså. Ja. Konstigt. Och krigsdelegation, ja. Hur är det egentligen med det här? Milli. Ja. Ja. Hur är det egentligen med den här Christopher Miller? Ja, förvillande likt namn nästan. Vad fan är det? Ja, en gammal... Ja, marinkåren och sådana där grejer. Han blev ju försvarsminister jävligt sent där alltså. I Trump-administrationen. Precis innan på något vis på slutet. Jag vet inte hur det där gick till. Liksom. Varför då? Jag tror på slumpen som vanligt. Nej, absolut. Jag håller sten. Jag är fan svensk liksom. Här är det slumpen som gäller. Ja. Det är lättast så. Ja, det blir ju det. Alltså, det är helt säkert lättast så. Ända tills verkligheten knackar. Här kom den här politikern som du chattade med mig om igår. Ja. Och vad var med hennes... Ja. Det var någonting... Vad tyckte du? Ja, men... Nej, det är ju... Ja, men jag tycker att det är bra med förstående människor. Hon får... Ja, hon är ju före detta kommunalråd då. I Älvkarleby. Och får tydligen då över 100 000 i månaden i lön och bidrag fram till årsskiftet. Och hon säger så att hon förstår att det känns orimligt. Och jag säger, jag tycker det är skönt med förstående människor. Ja. Det kan vara bra alltså. Jättebra. Ja. Älvkarleby, det är Dragon Gate längre. Jaha. Okej. Okay. Så det är det. Men sen var det ju lite byskvaller också. Ja, just det kom ju upp, ja. Just det, det var det någonstans. Så såg jag också. Visa fler kommentarer. Där, ja. Nej, inte där. Det såg jag. Det är någon här, Kurt Wahlgren. Min kommun, och det finns mera tok om henne. Barnen hade bort räkningarna så hon hamnade hos foten och så lite handgemäng på lokala campingen. Ja. Friska tankar. Och shit happens. Herregud, det är mänskligt liksom. Men, jag vet inte. Sen är det någon annan som skriver att känner igen henne som en tidig jävla. Mm. Fina politiker ni har, skriver en tredje. Ja. Ja, det där är ju fantastiskt alltså. Det är svenskt. Det är så jävla svenskt. Jag vet inte. Mm. Det verkar precis som de mest olämpliga och mest inkompetenta. Alltid hamnar på ställen de inte BT, är det Blekinge läns tidning det va? Ja, det var nog det. Bleka lövet även känns som. Okej. Okay. Ja, det kan vara Blekinge. I flottistkretsar. Kritiserad rektor sjukskrevs i satt i kassan på Systembolaget. Ja, det är lite sundsvalskt det här nästan. Alltså. Det är svenskt va? Ja, det kanske är det. Ja. Som sagt, får det sitta bara... Och så kommer det då en sån här sossar har fulländat konsten och skor sig. Ja, men å andra sidan så skriver jag det om du släppte något i stil med att... Ja. Där alltså? Ja. Till skillnad från vilket politiskt parti, vilka politiska kandidater. Och då får jag ju svaret där liksom att... Ja, nej, det har ju faktiskt rätt i. Ja. Var det så? Ja. Folk tar sig ändå. Ja, men lägger man så att de kommer med det där. Ja, men gamla invånda. Jag kan fortfarande också låta så ibland. Ja. Det känns så här, men ja, man får ta det där. Om inte annat får känna av liksom. Är han hardcore och bara, nej, det... Eller nej, men folk är ju... Ja, nej, det spelar ingen. Jag tror att den här helgen blir... speciella. Alltså. Det kan inte vara så att man har frihetsberövat den amerikanska före detta presidenten. Och sen händer inget mer. Alltså. Och alla undrar väl, men vänta här nu alltså. Den här militären alltså. Vad är det här för här egentligen? Alltså? Det minsta man kan konstatera det är att det har någon form av valpåverkan. Det är... Ja. Så, som sagt var, det är minsta... I kommande valet alltså. Valkampanjspåverkan. Ja, det är liksom... Det är det absolut. Ja. Ja, det är inte det minst tydliga. Nej. Så är det ju faktiskt. Så man skulle väl kunna tänka sig att det... Ja.
Det skulle kunna bli militärt fögderi ganska tidigt i det här. Men, ja. Och sen får valkampanjerna gå då så att säga. Just. I det där. Och så blir det ett val. Ja, under översikt av militären. Ja, men precis alltså. Och grejen är, om jag blir det något sånt borta i det stora landet i väst. Ja, men, vad ska alla andra länder göra? Ja, jag vet inte. Har det varit valfusk där det, så... Ja, vad ska de säga? Ja, fast här har det varit bra. Det var, ja. Ja, det blir intressant. Blir det? Ja, men lite så. Ja. Det är faktiskt intressant. Mycket speciellt. Ja. Och som sagt, Trump missade debatten med det Sveriges radio. Ja. Ja. Neutrala och ja. Men lite så. Han missade alltså. Han var inte intresserad alltså. Han missade ingenting. Han bara hade ett litet chitchat med Tucker Carlson. Ja. Som betittades av en kvarts miljard människor i huvudet. Ja. Tänk då om det blir tv-sända rättegångar. Men det här är inte planerat. Nej, nej, nej. Det finns ingen plan. Liksom. Mm-hmm. Man har en folkbildningskampanj. Mm. Modell lite större mot vad som har förekommit tidigare under planetens historia. Ja. Men man har faktiskt inte planerat den någonting. Mm. Och dessutom ett helt omvänt syfte mot vad tidigare. Ja. Mm. Ja. Och hur kan man veta att det är det? Jo, just på grund av att de kör det som en folkbildnings... Ja. Det är därför du vet det. Ja. De alltså människor som gör så har ju förstått att den enda vägen till förändring är om individen utvecklas. Ska de utvecklas så måste de få korrekt information. Ja. Så de kan välja efter ut efter resan. Ja. Scenen är klar alltså. Ja. Mm. Trump har allt han behöver och befolkningen behöver se sanningen och vad som har hänt i USA och i omvärlden alltså. Mm. Det blir ju så att människor inte kan räkna ut på förhand given ens information de har tillgång till vad som kommer att ske troligtvis med sannolikt framåt. Om de kan räkna ut det på förhand så är, dömer de sig själva till att genomlida det. Ja, så är det. Antingen det är så bara. Det finns två sätt. Antingen räkna ut i förväg så syns det att nej fan det vill jag nog inte. Det verkar bli så, det verkar dåligt. Ja då gör vi något annat nu så slipper vi det. Eller så får du gå igenom det och så medan du genomlider det så upptäcker du det här var inte så roligt. Nej. Nej. Då får du blicka bakåt istället. Ja. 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 Man, ja. Nu är det så. Det finns inga andra sätt. Nu är det så. Liksom. Och nu är vi där vi är. Nej, vi är väldigt bra. Och nu är vi där vi är, in the headquarter. Ja, nu är vi in the headquarter. Och vi får se vad som händer imorgon då. Och då tror jag vi avvaktar till på söndag och tar det. Uh-huh. Helt enkelt. Det gör vi absolut. Ja. Det gör vi absolut. Ja, det är det ändå. Många så här. Jag brukar tycka det är så spännande. Så här, jag tycker mest det är intressant. Men nu är det faktiskt spännande också. Mm. Mm. Tycker jag. Det var ju det där intressant det där med mugshotet alltså. Mm. Det säger massor med saker. Oj, oj, oj. Jag undrar om han hade med sig det redan in så de kunde. Man kan väl säga att han ser ju bestämd ut. Ja, det gör han faktiskt. Han ser bestämd ut, vill jag påstå. Mm. Och sen blir det rättegångar mot Trump. Ja, det bör bli, antar jag. Ja, det behöver inte militären pilla i. Nej. Man kan ju de bara låta gå. Ja, så länge det är civila fungerar så får vi ha sin illa gång. Och där får han lägga fram bevisning för att han inte. Ja. Mm. Och det får Powell och det får Guilherme också. Mm. Ja. Så tråkigt för den djupa staten. Nej, det verkar tråkigt. Och så himla tråkigt för de som gärna fortsätter krama det här skitsystemet. Ja, tråkigt för dem också. Ja. I alla fall initialt. Men ja, ju fortare de slutar krama, de krossade skärvorna och de bröstade illusionerna, desto fortare slutar de skära. Alltså. Precis. Det var ju så. Så är det. Med det, kära vänner, så önskar vi er en fantastisk trevlig helg. Mm. Och tackar för att ni finns. Ja, det gör vi. Otroligt bra. Mm. Allting. Och som sagt, då hörs vi senast på måndag, men det skulle vara
lite party om det händer någonting, så då kan vi... Vi kan tänka oss. Speciellt nu när vi sitter och kuckelmurar ihop. Då kan vi ha en söndagssändning så här. Lätt tillbakalutade. Jag kan säga så här. Jag hade inte haft något emot om det fanns skäl till att göra en sån på söndag. Det hade jag inte. Nej, vi får väl se det hur det blir helt enkelt. Det här är ju som sagt svårt att säga om exakt hur det här ska falla ut. Det är som sagt, det är det där man inte ser bakom ryggen, den utvecklingen. Man ska kanske föra in en parameter från Myanmar där hennes och Maurits åkte ur till exempel. Det kan ha någonting, jag vet inte. Det är uigurer, slavarbetskraft och så vidare, så vidare liksom, en barnhandel. En annan sak. Vet ju inte allt alltså. En annan sak, men det borde man kunna räkna på lite. Det är hur lång tid skulle en sån här rättegång ta? Vi har några månader rättegång framför oss. Ja, det har vi alla gånger. Ja, alltså. Det, men det måste ju löpa parallellt. Jo. Men just det liksom att... blir det rättegång och bevis... Men i det ligger ju att det här kommer ju utgöra då Donald Trumps presidentkampanj. Alltså det kampanjarbetet kommer vara det här folkbildningsprojektet. I den mån nu inte folk hade redan förstått, eller de som lyssnar på det här inte hade förstått, så är det alltså så här att det här folkbildningskampanjen då, eller folkbildningsprojektet, kommer utgöra en del av Donald Trumps valkampanj, alltså i presidentvalet. Och sen ska all annan parafernalia föras in i det här ekvationssystemet för att folk ska få en bättre helhetsförståelse av verkligheten. Så är det. Ja. Med det så en riktigt god helg till er alla. Och som sagt, senast på måndag så hörs vi igen. Hej. Ha det bra.